Vi fortsätter derivera och nu ska vi in på det fantastiska talet e. E det kan ni jämföra med pi till exempel. Pi är ju 3,14 eller ja, massa decimaler, men man brukar avrunda 3,14. E det är 2,7183 och så vidare. Och så hur många decimaler som helst. Här kan ni testa att slå in e på räknaren, för det ska finnas en funktionsknapp e. Och då ska ni få fram det där om man slår det. Och det gör man på lite olika sätt, olika räknare. Ja, hur som helst. Hur har man kommit fram till det där då? Ja, det har med egentligen logaritmen att göra. Men det finns en väldigt bra funktion med det här i alla fall. Och det är att nu har jag fortsatt på den här tabellen som jag började på förra gången. Det här känner ni igen nu. Nästa grej här ska vi hoppa över. Det ska vi inte hålla på med. Däremot här ser vi något fantastiskt. Om vi har funktionen e upphöjt till x. Alltså 2,7183 upphöjt till x. Derivatan blir samma sak. Precis likadant. Och det är ju väldigt bra för oss. För det är väldigt enkelt att derivera. Uppgift från boken 3204. Vi ska beräkna derivatan av e upphöjt x minus 11x. Nu har vi en sån här sammansatt funktion med olika saker. Och då var det ju så att man skulle derivera var och en för sig. Så det var fx. Och så har vi gx som ser ut så där. Och så ska vi göra det när x är lika med 2. Genom att först bestämma derivatans funktion. Precis som vi gjorde förra gången. Och sen ska vi stoppa in siffran nere där. Vi gör det. Ja. Vi deriverar f. E upphöjt x blir e upphöjt x. Minus 11 gånger, eller 11x. Deriverar det, x blir en etta. Vi får bara 11. Så där ser våran funktion ut för derivatan. Och så ska vi göra g, samma sak. X delat till 3. Vi deriverar x blir en etta. Och 3 är kvar där nere, det blir en tredjedel. Minus e upphöjt x händer ju ingenting med, det blir fortfarande e upphöjt x. Så nu har vi fått fram våra funktioner för derivatan. Nu ska vi sätta in 2. Vi stoppar in 2 där. E upphöjt till 2 minus 11. Nu är det frågan. Det är spännande att se om det finns något e här på våra miniräknare. Förmodligen inte. Nej. Och här är det viktigt att ni lär er hur man slår på eran räknare. Ofta så är det så här att det finns en knapp, jag skriver här borta, som ser ut så här. Och ofta slår man då siffran som ska vara upphöjt, till exempel tvåan här, att man slår den först. 2 och sen slår man den där. Och då får man svaret. Och då slår man lika med. Så om vi ska testa vad det här blir. Ja, men det blir ungefär. Nej. Jag håller på att räkna på min räknare här. Nej, vi ska inte skriva lika med. Vi ska skriva ungefär lika med. Ungefär. Så här har vi ju alltså ungefär 7,39 minus 11. Och då får vi minus 3,61. Nu vet jag inte hur de svarar i facit på det här. Ibland skriver de bara så här som svar. Att man inte slår ut det här eftersom det blir ojämnt.
Men jag tycker att ni kan göra det. Nästa. En tredjedel minus e upphöjt till 2. Och en tredjedel 0,33 minus, och så hade vi 7,39. Minus 7,06. Men som sagt, viktigt i det här, det är hur man slår det på räknaren. Ibland är det så här, har man grafritare, då kanske man ska slå E-knappen först. Det kan vara så att man ska slå E. Och sen slår man upphöjt, som brukar se ut så där. Och sen tvåan. Jag skulle göra en knapp på det där också. Och sen slå lika med. Och då blir det ju, ja. Som sagt, viktigt med miniräknare.